Hej på er och välkomna till en ny video. Jag filmade inget intro till den här videon. För att jag tänkte att den skulle vara en del av en annan vlogg. För jag trodde inte att det skulle bli så mycket material. För jag och en av mina bästa vänner, vi var på second hand-runda som vi gör lite då och då. Och då tänkte jag, men jag tar väl med mig kameran och så får vi se. Så kan man sen göra en liten haul och visa vad vi hittat. Men alltså jag fick ändå ihop en hel del material, så jag tänkte att men då kan jag väl lika gärna köra det här som en egen video. Så häng med på en second hand-runda. Okej då, då är vi på vårt första stopp och det här är Pingstkyrkan. Jag har med mig en av mina bästa vänner, Ofelia. Vi är redo, vi är taggade. Vi är taggade. Alltså, det ska handlas. Vi är här liksom typ 10 minuter efter de har öppnat, så att vi har hopp på det här. Det är vi och pensionärerna. Det är vi och pensionärerna. Det har redan kommit julgrejer, det här är ju inte bra. Kärnan, det är inte okej. Okej, vi börjar. Skoavdelningen, den är närmast. Den snabbar vi oss igenom. Den här. Varför? Se om vi kan se något. Kul. Har inte de varit här innan? Eller är de nya? Vilken storlek är det? Det var ändå en vibe. Ja, verkligen. Är det kändigt eller stor? Jag bara såg Nell. Nämen. Var inte de lite häftiga? De var coola. Det var lite så cowboy-inspirerat. Ja. Vilken storlek är det? 36. Mm. Var det inte 36 och halv? Eller det såg ut som det. Nej, det var inte. Jag vet inte vad det betyder. De var snygga. Jag vet inte vad de skulle ha. Mm. Ja. Se om jag kan hitta någon klänning. Ja. Hallå, inte denna lite... Y2K... Jag vet inte. Ja. Nej, jag vet inte. Men det är verkligen så här, när man ser sånt här, man har svårt att se det i rätt miljö, så att säga. Men jag tror typ på den här. Ja, det tror jag också. Men alltså, ska jag bara hänga tillbaka galgen eller vad gör jag? Den var ju snygg. Den var typ det. Den var snygg. Jo, för jag är ute efter något lite sånt där också. Något sånt brunt, typ. En bolero. Lätt. Hallå, den här. Den var Y2K. Nu är det glittret. Nämen, vad vi hittar grejer. Här var jag på med lite bling. Som kanske inte var jätteroliga. De här var också typ så. De här då? Ja, vad tror du? Ja, det gör de kanske. Här har vi visiten. Den här sitter bara. Ja. Fast den har inga smyter. Men den här då? Den här? Den? Men den har bara en topp. We have spotted a skirt. Ska vi liksom, ska vi rida ner den? Ska vi klä av skylten? Vi gör det. Ska vi bara docka och göra henne anständig på något annat sätt? Ja, verkligen. Tar du? Ja. Tack. Tack. Nej, men alltså. Alltså grejen att det här hade... Det var snyggt det här. Men alltså den människan som har haft de här, alltså I live for you. Är det så cargo? Alltså där var ju typ mjukspits. Här. Alltså det här är så sjukt. Alltså jag satte på mig den här Dolce & Gabbana som jag hittade i den här, eller som Ofelia hittade här åt mig en annan gång.
Och jag bara sa, jag sa verkligen det. I channel the Dolce spirits. Ett Dolce Gabbana. Skärp. Alltså ursäkta mig, den ska vi ha. Den ska vi ha. Alltså vad sjukt. Alltså jag har gått förbi typ, men det har aldrig varit något så här. För jag har tänkt det varje gång jag går in på så här segment, så att jag vill hitta snygga bälten liksom. Fy vad sjukt att jag hittade det nu. Alltså det är the Dolce spirits. Alltså jag får ha det här, det ser som en lucky shirt. Och fel att hitta de här. Och sen hittar jag nu de här. Alltså you're coming home with me. Well, we did some damage. Yes. Sjukt. Ja, alltså börjar det så här bra, då vet jag inte hur den här dagen ska sluta. Tjena, vi kommer bli rionerade. Next stop. The Red Cross. Har vi en kik. Börjar med skorna. Nå. De där var dock söta. Kolla på det här. Alltså ska jag? Det var lite gulligt. Men tänk typ till den där rosa bandelid toppen jag köpte. Mm, ja. I think I will. Yes, I take. Det kändes ganska urplockat såhär. Mathouse. Varför hittar man alltid 39? Gap. G-star. Okej då. Paul! Ska vi köra varannan eller? Ja, det kan jag. Okej, ska jag börja med glas? Jag hittade 5 stycken champagneglas. Och varje har en sån här kula med en färg. Så här har vi en blå. Och en rosa. De här glasen har varit med mycket idag. En tvärnitron bland annat. Men de lever. Här är en gul. Ja, 5 stycken såna. 20 kronor styck. Så bra. Mm-hmm. Du hittar också glas. Jag hittar också glas. Vet inte vad man ser. Ja. Typ vinglas från Saga Form. Mm. 35 kronor styck, 4 stycken. Impressive. Då ska vi se, här har vi en topp som är lite så grungy Y2K. Det är lite det jag kämpar för just nu, så till hästen. Så den, så kan man dra åt den lite i midjan. Den var söt. Kostade 30 kronor. Ska det bli värt? Den här cargo-kjolen som satt på skyltdockan. Japp. Jajamän, den var fin. Den var riktigt snygg. Den var faktiskt snygg. Den kostade 29 kronor. Det är verkligen en av dagens bästa. Ja. Faktiskt. Ett grönt linne. Jag tror att det kommer vara snyggt. Det kommer nog vara en vibe. Kanske till de här byxorna. Mm. Jag vet. 29 kronor. En typ vit tröja bara. Att dra på över bikinin eller någonting. För vi ska till simpen! Vad kostade den? 60, det var typ lite overpriced. Det var lite overpriced, men ändå... Ja, ändå värt. Ändå värt. Sen hittade jag den här då. Kolla på honom, han tuggar på ditt skärp. Du kan inte äta skärpet. En bolero. Med kortärmar, då som en massa bling. Också som white to cake. Usch, alltså, det är så jobbigt. 29 kronor. Sen sitter du i en kjol. Mm. Så här jättelång med lite volanger och grejer. Low waisted. Ja, det var väldigt very nice. Very 60 nice. Kronor. Very, very nice. Det här är en till på det då, fast den stickade. Och också kortar man. Och så, alltså tänk den här, med ett linne och så drar man ner lite längre. Säkert också 30 eller? Ja, något sånt. Eller? 39 till och med. Det var busigt. Ja, verkligen. Sen hittade jag någon tubtopp liknande. Mm.
det syns väl jättebra. Ja, det var svårt. Och det var kilopris på det här. Så att ja, just det. Typ 10 eller något. Ja. Och på samma ställe. Där hittade jag den här. G-Star. Very nice. Jag fick den här för en femma. Alltså det är ändå bra. Alltså G-Star. Det är liksom. That's legit. På samma ställe hittade jag den här. Tröjan. Ja, med en liten fjäril. Den luktade dock riktigt. Någon annans svett. Ja, den krävs lite. Lite typ kemtvätt. Alltså, det var ju en av de second handsen. Alltså, det verkligen kliar i näsan för att det är så mycket dofter. Fräscht. Ja, det var lite äckligt. Sen, mitt Dolce & Gabbana skärp. Det var inte dåligt. Fast är det här riktigt? Kan det vara riktigt? Jag har ingen aning. Men alltså, jag köper det. Ja, det är bra. Det kostade typ 10 kronor. Ja, på samma ställe. Det här, svarta. För 10 kronor också. Ja, så hittade jag en t-shirt. Med Calvin Klein. För typ 10 kronor. Här har vi någons smyckeskollektion som jag hittade. Smyckes, vad heter det? Ska vi se mig? Ja, där. Ett kors och en sån. Kanske byter kedja, kanske låter dem vara. Jag vet inte. Nej. Nice. De kostade 20 kronor styck. Sen så hittade jag en så här typ strandklänning. Den är verkligen genomskinlig, men med lite glitter och lite så. Tänk, kommer vi strosa runt där. På sypen. Med en drink i handen. Allting är verkligen till sypen. Den kostade 80 kronor. Det är det vi lever för just nu. Ja, snälla. Inget annat. Här. Har vi ett sånt här länkarmband. Det är typ från Italien eller någonting här för mig. Och så kan man typ byta ut de här länkarna om man vill det. Det var redan två stycken. En stjärna och en hjärta. Nu va? Nice. Nice. Den kostade typ 15 kronor. Ja. Jag gjorde det. Och sen hittade jag den här. Ja, den var nice. Den var nice. Nice. Brun. Mm. Och den kostade 39 kronor. Det är bra skit. Det är nice. Och jag hittade ännu ett bälte. Det var bältesdagen. Mm. Det här. Med rosa. Och lite bling. Tänkte jag typ med på burkabyxor. Mm-hmm. Och sen. Jag vet inte vad den kostade faktiskt. Ja, 40 tror jag. Ja, 40 ja. Och sen så den här. Stickade tröjan med. Det här på. I think it can be a vibe. And that's it. Ja, men det var en bra runda. Vi är nöjda. Ja, som ni såg. Alltså väldigt, väldigt bra fynd. Alltså jag är nöjd. Alltså verkligen. Tyckte ni om den här videon så får ni jättegärna ta och trycka tummen upp och kommentera. Vill ni ha fler sådana här videos där ni hänger med på second hand, så gör jag jättegärna det. För att det är ändå någonting som jag gör alltså rätt regularly liksom. Och då nu så här, jag filmade ju inte jätte... Alltså såhär seriöst för en video. Utan jag tyckte jag skulle lägga in det här i någon vlogg. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni höra så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!